3265 eller 3268. Rita grafen till funktionen y är lika med, som ni har där. Y är lika med negativ 2x upphöjt till 3. Subtraherar 5x upphöjt till 2. Addar med 3x, addar med 1. Och vi skulle bestämma A, funktionens nollställe. Så vi måste ha, när y är lika med 0 betyder det. Så vi måste ha x där. Och b, maximipunktens koordinater, så då, maximipunkt. Okej. Och sen c, det är samma där också. Men nu är det minimipunkt. Okej. Nu går vi till vår graf. Då har vi där negativ 2x upphöjt till 3, subtraherar 5x upphöjt till 2 och därmed 3x plus 1. Hoppas jag att det finns ett där. Ja, det finns ett. Okej, xen, draw. Så, ser det ut så. Okej, ska vi titta på nollställena så har vi gesol. Då har vi root f1. Så har vi skulle två decimaler, negativ 2,95. Så x sub 1 är lika med 2,95. Negativ och den andra. Negativ 0,24. X sub 2. Negativ 0,24. Och sen, jag tror vi har också x sub 3. Jo. 0,69. Precis. Det är bara de tre. Nu ska vi titta på maximipunkt. Koordinaterna. Så har vi maximi. Gesol. Max f2. Så har vi bara en där. 0,25. 26. Och 1,41. Okej. Så 0,26 och 1,41. 0,26 och 1,41. Man brukar skriva med semikolon. Maximi. Och sen. Minimi. Då har vi gesol igen. Och sen minimi, f3. Så negativ 1,93 och negativ 9,04. Så negativ 1,93 och sen semikolon. Negativ 9, 0,4. 0,4. Negativ 9,04. Förlåt, det var fel. Okej? Det var det.